Det kommer inte bli någon överdos, jag lovar. Alltså... Ja, shit, Daniel. Är du värmigare än mig, eller? Absolut inte. Nej, han är mer än mig. Absolut. Va, faktiskt, du är ganska för hög. Vem var det? Alltså, kommer jag back nu? Den största sorgen var att jag inte fick möjlighet att träffa min son. 513 sen. Skål då. Skål. För 2018s bästa måltid. Hur överlever man på gatan? Och vilka är människorna som vi ser? Sovandes i en trappuppgång eller skramlandes på en burk för att tigga pengar? Jag heter Kristoffer Hjalmarsson och jag har allt man kan begära av livet. Nu ska jag lämna min vardag och försöka leva som hemlös, helt utan pengar, i 36 dagar. Utrustad med en filmkamera ska jag berätta om mina upplevelser. Men framför allt vill jag hjälpa dem jag möter att berätta om sina liv. Hallå, it's Daniel. Can I meet you? Not today. Okay. Okay, thank you. Bye. It is dry everywhere. I call you. Bye. Jag träffar Bim och Daniel igen på Kulturhuset. De är återigen på jakt efter sin drog och berättar att det just nu är torka i hela Stockholm. Hej. Alltså brist på heroin. Men hörru, kan inte du köpa en boll till oss? Vi betalar, vi har pengar. Jag tycker det här är oerhört sorgligt. Mammor med barnvagnar, kids som springer förbi och leker medan deras desperation på drogerna växer och växer. Vart ska du möta honom någonstans? Vi kommer dit på en gång. Det är det värsta torkan igen. Vad beror torkan på då? Ingen aning. Hej alla fantastiska människor. Det är rätt med kommunsektorn att störa er på något sätt. Det verkar inte din mening att störa er i ena resan. Jag heter Daniel. Jag är bostadslös en tid tillbaka. Jag försöker få knacka mig till vandrar hem och någonting att äta med min fru ikväll. Varje krona är en krona närmare tak över huvudet för oss. Så det tänkte jag ödmjukt fråga om idag som har någon krona att vara. Alltså egentligen, det är inte bara så här att han går hela dagen och att jag sitter. Men han brukar få börja. För att jag har lite så här små social fobi innan jag har fått i mig vad jag behöver liksom. Så att Danne brukar få börja på de första vändorna på tåget. Vissa dagar så kan jag inte gå alls och gå på. Om man inte får bensin. Alltså jag har ju social fobi och grejer i grunden. Alltså då kan jag, vissa dagar då kan jag knappt gå på en tunnelbana utan att börja gråta liksom. Bara för allt. Alltså alla människor. Jag känner mig så trängd. Nästa Han som vi ska gå och möta nu, ja. Så ser han dig, så får vi aldrig mer handla där. Jag följer inte med. Nej. Har du telefonen? Ja. Ja, så vi måste gå och ta det. Det är inte så mysigt här inne, men... Så den här toaletten är väl inte direkt en... It's not our first choice. Nej, men det är bara för att vi vill ha nu. Så att det kommer inte bli några överdoser. Vi brukar ha betydligt högre.
Om du skulle bli en överdos, vad, alltså, vad gör jag? Då springer du härifrån. Ringer 112 säger att det ligger två heroinister. Nej, det är bara, det ligger två medvetslösa inne på Ulmarslags toalett. Skynda er, de är blåa. Men vi kommer. Nej, förlåt. Alltså, jag hoppas att du inte är känslig för blod och så. För grejen är, jag har väldigt svårt att få det är lugnt. Svar. Så att jag kan, det kan hända att jag måste sitta och sticka med ett tag. Alltså. Jag är mest orolig. Alltså, det kommer inte bli någon överdos, jag lovar. Alltså, det här är så pass lite. Suget efter varor kan vara så starkt att Bim och Daniel rusar in på första bästa skitiga toalett. Jag börjar förstå vad de menar när de säger att de är sjuka. Och de behöver verkligen hjälp att ta sig ur där. Men shit Daniel, det var fel. Ja, visst är det fel. Det här är stickmärken. Och sen har jag hållit på. Nu har de ändå läkt jävligt bra. Innan så... Är det okej, Bim? Ja, nu är det bra. Det är inte bra. Du fick ge dig. Ja. Vad vill du? Du upptagen. Ja, då får ni gå med. Ja, jag tyckte jag såg det innan, men jag tänkte fråga. Tjena. Nu är jag frisk igen. Ja. Nu kommer jag kunna jobba. Alltså, vi är upp till nästa film. Jag försöker få åka kronor till vandrar hem någonting att äta med min fru ikväll. Så det tänkte jag ödmjukt fråga om hur de som har någon kronor att vara. Vi är redan här. Tusen tack. Tack så hemskt mycket. Ha en fantastisk kväll. Bim och Daniels liv snurrar på. I en evig rundgång mellan jakten på pengar och sprutor med heroin. Jag tänker på hur här livet måste slita på dem och vilka enorma risker de utsätter sig för. Det gör ont att se det. 513. Du är ju hemma om 5 minuter. För några dagar sedan var bristen på sömn det värsta. Nu är det hungern. Och nu samlar jag mod för att tigga bröd. Hej, jag tänker kolla om ni eventuellt har något bröd som ni ändå tänker slänga som ni kan tänka er att skänka. Alltså vi skänker ju bröd och allt sånt till kyrkan. Så att, det går ju dit. Okej, men tack ändå. Tack. Shit vad jobbigt att bara gå in och fråga på en sån grej. Jag hade bara velat ta lite pengar och kunna betala för mig. Nej. Jag tänkte kolla om ni har något gammalt grön som ni ändå tänker stänga. Om ni kan tänka det. Nej, inte nu alltså. Tyvärr.
Om jag blir trött på alla sköna gröna söder, kaféer. En rödbit hade hjälpt så mycket. Nej, förlåt. Jag tänkte bara kolla om ni har något gammalt bröd som ni ändå tänkte slänga. Som ni kan tänka att skänka. Ni är färdiga från smakten. Tack snälla. Det är så tunt att säga att det är rörande. Men det som är rörande är att människor ändå vill. Och kan tänka sig. För nu har jag fått en påse bröd. Och det är dessutom väldigt goda smörgåsar. Jag ska faktiskt sätta mig här och käka dem. Jag fick kämpa med den andra mackan, men man vaskar aldrig mat. Punkt. Sänka det. Det här är Elvis Janne. Han kallas så för att han älskar Elvis och sin gitarr. Han lever som hemlös och han har missbrukat amfetamin sedan han var 13. Jag träffar honom nere i city och jag har lovat att följa med till kriminalvården när han ska registrera sig. Du får i alla fall se lite mer verklighet. Uteliggaren behöver någonting att leva på också. Förstår du? Vill han inte ha någon mobil? Nej. Alla människor tar till radikala medel om de måste för att överleva. Ja, är alla människor lika mycket värda, eller? Är du värd mer än mig, eller? Absolut inte. Nej, han är mer än mig. Absolut varför inte. Varför ska du ganska på ryggen? Vadå, liksom? Det där är känslan som jag har fått på grund av det här jävla tillställningen, den här jävla tillvaron, knulltillvaron, ändå sagt. Vad är det för fel vi har gjort, egentligen? Jag hade ingen önskan om att behöva komma hit. Hej. Ja, jag är. Ryck nu då, ryck upp den här. Titta på tre stycken här. Ja, ser den? Vilken cool. Den är 20 000 för. 20 lax på den här. Du, var sover vi i natt då? Jag är inte framme med natten än. Ja, jag lever för minuten. Det vi har sagt, det viktigaste för mig nu är att få in någonting. Men det är pengar till död. Det är en jävla skit där på lilla sätt. Vi måste till helvete med en gång. Janne hade en tid på kriminalvården i Huddinge för flera dagar sedan. Nu hoppas vi hinna dit innan de stänger. Hejsan. Ja, förklara. Jag skulle vara här i måndags, men jag missade den tiden. Och jag tycker det är jobbigt att ta mig ut hit. Jag tycker för mycket att behöva åka ut hit imorgon. Jag har inte ens resepengar eller någonting. Det är skitjobbigt. Va? Berlin. Ja. Det är för mycket, alltså. Ja. Och imorgon med kan skriva att du har varit här i alla fall. Innan här. Ja, han gör det. Ja, tack snälla. Tack snälla. Detsamma. Ja. Du måste säga det, man ska ta här vaken jämt, alltså. Ursäkta. Det här är en bra fred. Ja, det är samma. Hej då. Hej då. Fint, vad söt du var. Hallå.
Jag blir farlig för att skita också. Gör det, ja. Jan är just nu inne på en toalett här i Huddinge. Huddinge centrum. Han skulle göra nummer två så. Jag tror han är där inne och gör något helt annat. Nu är det så att jag tycker att du skulle slippa stå frys och vänta. Då är det bättre att komma in. Ja, vad schysst. Ja, men. Jag har en dålig kontakt med mig. Vad fan heter du in någonstans? Det är ett monster för att kunna laga grejer, laga skor och laga kläder. Jag skulle kunna stå och hålla den här. Ja, så det är med två grejer. Det är värme där, va? Sen gör jag så ska jag ta kommissionen och den här jackan. Ja, ge mig en sekund då. Jag ska sluta då. Utan på sådär, eller hur? Eller hur? Är det sådär? Vad stilig du är. Nu är det första gången jag ser utan jacka. Mm. Där har du en jättesnygg grej på dig. Ja, lite kavajaktigt. Men ändå lite vinteraktigt också. Ja. Strawberry. Så? Nu är aftonen räddad. Mm. Och det här är så väldigt spektakulärt. Tänker du inte någon gång på ett annat liv? Jag står inte ens i bostadskö. Nej. Jag har gett upp allting. Jag ser ingen ut. Jag ser ingen lösning på problemen. Jag ser det är allting jag snurrar på i fel sätt. Det står ju så långt utanför samhället som man kan göra. Men jag har inte frågat dig, men hur kommer det sig att du var 13 bara? 13 år, man är ett barn ju. Men jag säger så här. Min farsa, han dog när jag var 13-årsåldern. När jag var 12-årsåldern, och det var min bästa vän. Från jag var 7 år och så gott som långt tillbaka som jag kan minnas, så hatade jag min morsa. Och när jag var 13, då bodde jag på ett fosterhem. Men jag fick välja om jag ville flytta hem till morsan eller bo kvar på fosterhemmet. Jag valde att flytta hem till morsan. Dagen efter slog jag i mig amfetamin första gången. Hur har du fått annat i livet? Ja, det har jag. Mm. Jag hade inte den turen. Jag hade hoppats få haka på Elvis Janne till något bra sovställe i natt. Men han hade andra planer. Så jag får driva runt i stan istället. Det här är så jävla hemskt alltså. När människan ligger på gatan. Det är minus... Det är minus 8 grader. Hallå? Excuse me. Är du okej? Okay? Hörru, du kommer frysa ihjäl om du ligger så här. Everything is okay? Okay. Ja, det var inte meningen att störa den skönhet som då. På andra sidan gatan så pågår ett helt annat liv. Jag tänkte jag ska försöka röra mig omkring i stan och försöka hålla upp värmen lite. Men framförallt försöka hitta någonstans att kanske kunna krypa in på som inte är bevakad. Till slut lyckas jag ta mig in i ett varmt garage. Kanske har jag tur och får sova i fred en stund. Jävlar, nu kommer en bil. Jag kan inte låta bli att förundras över hur många ställen det finns som är uppvärmda men bara gapar tomma.
precis. Nej, men jag förstår. Du får leta någonting annat än garage här nere. Ja, men... Så mycket kan jag säga. Där kommer det hundar hela nätterna. Snälla väg. Okej, där blev jag riktigt jävla rädd. Men, ja. Ja, det roliga varade inte så länge. Ja. Jag får strosanka in hela natten. Så den hunden var inte att leka med. Jag trodde på riktigt att han skulle attackera mig och typ äta upp mig. Att inte ha någonstans att ta vägen på natten sliter verkligen. Jag fryser. Det är obekvämt. Och jag är rädd. Det blir högst ett par tre timmars sömn per dygn. Och jag landar ofta på centralen när de öppnar vid 4-tiden. Men idag vet jag i alla fall vad jag ska tillbringa natten. Jag är på väg för att träffa Thomas som ska övernatta hos en kompis. Och jag får också komma dit. Det känns helt fantastiskt. Tjena. Nej, jag måste ge dig en kram. Ja. Tack snälla, Ron. Det är tufft ute. Ja, det är skittufft alltså. Kul att du kom. Och tack för att jag fick komma. Alltså, det är så, vi hjälper varandra när vi kan. Vet du vad jag sov i natt? Nej, intressant. Jag sov under Skanstullsbrunn. Nej, men usch. Under alltså, södligaste tunneln. Efter att ha sovit ute många nätter eller helt enkelt bara vandrat runt så är jag så oerhört tacksam för att jag får sova inomhus i natt. Och att jag dessutom blivit lovad en dusch och varm mat gör mig rörd. Hur länge har du bott här nu, Thomas? Jag har varit här i min tredje natt här. Vad skönt. Känns det bra då? Det är som ett hem. Nu ska jag ta världens mest efterlängtade dusch. Som mina... Super! Jag har inte duschat på väldigt många dagar nu. Det här basala med att få tvätta sig och hålla efter sin hygien är en av sakerna som får en att känna sig mänsklig och som man lätt tar för given. På något sätt är det som att allt jobbigt bara rinner av en. Helt ny människa. Så här glad jag är. Och de har också sagt att de ska bjuda på mat. Världens bästa dag på väldigt länge. Oj, oj, oj. Det ser helt fantastiskt ut. Kolla, jag får gåshud. Den här minsta köttbiten är Thomas, för han är inte så stor vad det är maten. Ta den jag är mest på. Åh, det är min första mat på en vecka. Merci. Var det första varma maten på länge nu? Ja, det är det. Sen... Då kanske du inte vågar äta allt. Med tanke på maken. Vad jävla allt jag har. Skål då. Skål. Skål för 2018s bästa måltid. Jag har gått och undrat över hur det blev så att Thomas hamnade där han hamnade.
Han berättade att han har levt ett vanligt svenssonliv med fru, barn och jobb. Men att han efter en skilsmässa tappade fotfästet helt och gled in i en djup depression. Och sen dess har han haft svårt att komma på fötter igen. Jag kunde inte hantera det. Jag blev så knäckt så jag sket i allt. Jag rasade. Men sen har jag försökt efter alla dess att komma tillbaka till ett normalt liv. Det har inte gått så som jag har velat. Jag tog maskoppen. Den största sorgen var att jag inte fick möjlighet att träffa min son. Hur gammal är din son? 14. Idag. 15 eller så. Det är moppetider då? Han har redan en epatraktor. Nu släcker vi ner här. Godnatt, gubbe. Godnatt. Där gick ljuset, nu är det slut på roger. Under mina dagar på gatan så här långt har jag träffat flera människor som berättar om liknande livsöden. När jag lyssnar till deras berättelser så tänker jag att steget mellan ett till synes normalt liv och ett liv i hemlöshet kanske inte alltid behöver vara så långt. En skilsmässa, skulder eller ett par dåliga beslut. Har man väl hamnat utanför systemet så är det svårt att ta sig in i värmen igen. Och då gör man allt för att överleva. Nu ska vi se. 5 kronor. Eftersom vi inte har 2 telefoner så har vi ett lockrop. Eller vad ska jag säga? Hänger du med hela natten nu? Ja. Då får du en mycket trevlig morgondag. Har du druckit lite för mycket idag? För mycket. Jag vill inte vara här. Men jag vill inte dö. Jag vill leva.